Okej. Ja, skadan är tydligen avhjälpt nu och vi kan med tillförsikt åka vidare. Det sägs att vi ska ta en kaffepaus vid Innaren. Och sen ska jag säga lite grann om vad som gäller idag. Klockan 11 öppnar man på Utvandrarnas hus och vi ska alltså börja där. Och där kommer vi få guidning. Och den tar cirka 1 till 1,5 timme. Det kostar entré och den får man själv betala med 25 kronor. Det är en grupprabatt, annars kostar det 40 tror jag, men 25 kronor har vi blivit dåvarande. Ja, 25 kronor är rabatten, med rabatten alltså. Om man är över 10 personer. Deras basutställning är ju den som heter Drömmen om Amerika. Och det är ju mest det vi tänker på när vi tänker på Utvandrarnas hus. Men de har i sommar en specialutställning som heter Svensk immigration till Sydafrika. Och det kan ju vara ganska intressant, det vet vi ju inte så mycket om. När vi är klara där så är det tänkt att vi ska gå till Glasmuseet. Och där har vi ingen guidning utan där får var och en gå och titta på det de tycker är intressant. Där är priset detsamma, 25 kronor i entré. Och deras permanenta utställning heter Glas genom 5 sekler. Men har då också ett par specialutställningar i sommar. Dels något som heter oblåst glas, det vill säga osgjutet glas. Och sen har glaseleverna, sista års eleverna vid glasskolorna i Kosta och Orrefors en utställning. Och så någonting som de puffade väldigt för som heter Minnenas vind. En 1900-tals nostalgi där många tydligen kan känna igen ett och annat. När det gäller intagandet av föda så är det alltså inte någon gemensam lunch. Utan var och en får klara det här på egen hand. Men jag har ett par tips. När vi då kommer ifrån Glasmuseet så ligger järnvägsstationen inte så långt borta. Om man tar sig dit och står med ryggen mot stationen så går det en gata rakt upp mot centrum. Det är Kungsgatan. Och på Kungsgatan 1 ligger det en pastabar. Som är snabbt, gott och billigt. Och man kan ta med sig mat och skiner solen kan man ta paket och sitta i Linnéparken och äta. Eller så kan man äta på plats. De har eventuellt någon trottoarservering och de har platser en trappa ner. De har ett 30-tal platser så där ska vi väl få rum. Mitt emot, då är vi på Kungsgatan 4. Där finns det någonting som heter Blomsplåt. Och de har specialiserat sig tydligen på bakad potatis och sallad och sådär. Prisläge då mellan 40 och 55 kronor. Sen finns naturligtvis mycket annat men det är väl, dels tar det väl längre tid och dels är det väl dyrare. Men de här två tror jag kan vara trevliga lunchrestauranger. Ja, det var den lilla informationen jag hade. Närmar sig vi framåt kaffe. Det finns ingen folk som har emigrerat av emigrantfolken som är så välmoderade som svenska. Jag vill bara, jag ska säga två saker om det är de här två personerna som står där. Många stack iväg. Det var barnhuvud eller tucken. Och han
Jag menar, du gick inte en utvandrarfamilj, de som hade råd att klä sig så, de utvandrade inte. Men det var väldigt viktigt för dem att klä upp sig. Om de inte hade råd att köpa nya kläder så söndagskläderna, det bästa de hade. För du ville, och ni kommer ihåg, man ska ha en viss ålder och allt det där. Och alla har ju stora kuvert, bruna kuvert, för de ska upp till forskningen. För att det är så oerhört viktigt att söka sina rötter. Det glömmer vi bort ibland, nu när vi vänder på det. Va? Vi har varit exakt lika vana själva under emigrationsepoken. Och då frågade jag henne, ska du gå upp? Hon presenterade sig, Mrs. Rambo. Och det var inte Sylvester Stallone Rambo, utan det var Rambo. Och det var en, helt plötsligt då så sa det där klick, för två veckor innan hade jag varit uppe på biblioteket och tittat i två av de här böckerna om Johan Prins och svenskarna då i Nya Sverige. Och Prins högra hand, det var Rambo. Det var ju hugenotterna i slutet på 1500-talet i Frankrike. Det var stora problem, många stack därifrån. Och en del kom till Sverige, till Västergötland. Där finns en ort med det namnet. Och det är de som startar upp det där. Vad ska jag in om till? Och det är så ofta då folk säger, kan jag få trösan på sig? Det finns ingen trösa på sig. Det är en stor skola, säger jag. Det är kröse. Krösa mose, det är de kokta mosade. Och med sur mjölk, det var ju oftast det de hade. Och det var inte gott. Och då satte man till sötade lingon. Och då blev det krösa mose. Astrid Lindgren skrev om det också. Vi ska gå till Mogarummet sen. Vi har en gång i Slutgatan. Snuset och svensken, det är som gärna märket, eller hur? Det var lite grann när vi skulle med in i EU. Det är en gata uppbyggd, ja, så som det kan vara i svenskbygderna. Chicago, svenskarna slog sig som regel ner i triangeln vid de stora sjöarna. Chicago, Sweet Town Chicago var Sveriges andra stad. Sväng runt här nu, alltså, de är för långt borta. År 1900, det är säkert inte nu, det var två kvinnor och så kom de då med en släkting. Han var 94 år när han var här, lång och smal, han var från Värmland ursprungligen. Och han hade bott hela sitt liv i USA, han ville hem en gång till. Han var Capones privatchaufför i 7 år. Och jag sa, du klarade mig, sa jag, du hade tur, ja, sa han. Men du skulle se ett fönster. Alla. Capone hade ju mycket för den pansarbilen. Den har ju varit uppe för att få hitta. Hade ju också en sån likadan. Men tänk, du var ju tvungen att gå ut och gå in. Så han levde ett farligt liv i 7 år, men han klarade sig. Han hade mycket bra med det. Och de blev samman. Och det var oerhört viktigt för dem. I våras, i samband med en ifrån då universitetet som doktorerade om Wallenberg, och vi hade hela detta här då, han har plockat ner om Wallenberg ganska mycket när det gäller det här med hur många räddade han, och det var inte alls så många och så vidare. Originalet till, kom närmare för det är folk där borta. Originalet till Axel Olssons Karl-Oskar Kristina. Vi har 2 statyer. En står i Karlskrona och en i Lindström, Minnesota. Vad sa jag? Karlskrona, ja men givetvis, förlåt. Det är bra att ni är med. Ja. Och där är han ju vänd ut mot havet och hon tillbaka, och i Lindström så står han ju, där är han vänd in mot landet och hon hemma. Moberg var väldigt glad när han fick se den här, för han sa det till Axel Olsson att
Du Axel, visste hur Kristina såg ut? Det gjorde aldrig jag. Men nu vet jag det, sa han. Ville Moberg hade ett ansikte på Kristina. Förebilden för henne var hans älskade mormor Johanna. Det var hon delade. Ville Mobergs egna trossyskon emigrerade. Så att det var, och han skulle också egentligen, för att det fanns inte jobb tillräckligt. Här ju, och han, mamman var inte glad åt det här, så att fadern såg till så att man fick läsa ett pass i Grimsbergs folkhögskola. Han har gjort för detta enorma arbetet som han höll på i 12 år med utvandrarna. Alla, det, han har dokumenterat, beskrivit, berättat om emigrationen. Alla varför har han mycket klart för sig från sin hembygd i Mosultamåla. Och han var också väldigt noga med att ta reda på hur fick de det när de kom dit. Han emigrerade ju själv med sin familj. Inte de två äldsta flickorna, för de var gifta här då, men resten av de andra två flickorna och hennes, eller hans son. De var ju med över, och för han sa det, fakta är fakta och det får inte vara uppdäktat. Och så de där, det där vill vi ju inte ha. Jag säger det, jämför med Jerker Karlin så andra böcker idag så var de väldigt snälla. Och Moberg sa det, jag var tvungen att ha det med, alltså Ulrika då. Hon ställde ju till ett sånt avalde. Hon sa ju så till sig, vi har två rättsfall i utvandrarna. Det är inte många svenskar som vet om det, och jag är alltid lika förundrad över att detta inte kom ut vid tiden mer. Eller om folk bara har gjort så här och glömt bort det. Den ena är Daniel. Det är ett rättsfall ifrån Konga härad Ingelstad, tingsrätt 18 km från Växjö. Och Arianen Åke Svensson, hans hustru och 5 närmaste medarbetare. Och det står, det var det rättsprotokollet Moberg hade läst igenom, och det finns massor över hela Sverige liknande. Och där står, nu hade han gått snäppet för långt för han hade delat ut nattvarden hemma va. Men vad gör du när det är en storm, och det fanns inga ursäkter för någonting va. Men för de människorna var det ju viktigare då att få kunna Guds ord, och gjorde du det i en stuga dit folk lättare hade komma än till kyrkan, så du fick inte göra detta va. Och då står det i rättsprotokollet att de ska sitta av sin tid på dårhuset tills dess de kommer ur sina villfarelser. Så var det. Det var Danvikens mentalsjukhus i Stockholm som gällde. Det öppnade sina dörrar 1650 och stängde 1934. Det var ett vackra tingshuset i Lenhaga. De kommer in i det två hål med snickarkläder så går här balkongerna. Och när den i traktens byhora 1850 ställdes inför rätta där och kom in i rättssalen och ser domaren, han var från Maltahåla. Han var motparten i målet och vittnet var kyrkvärden. Så det var det Ville Moberg ville åt för ljudenheten. Hur har en människa rätt att sitta och döma en annan när han själv har varit med om samma brott? Så det har vi Ulrika. Och det hon fällde ut sig då, alltså det var nog inget märkvärdigt med det. Men han var den första att ha mage våga sätta i trycket språk som gemene man alltid haft bakom knuten va, eller hur? Och det var för häftigt för många. Hur skulle det bli? Nej, ja. Jag har inte bestämt någon tid eftersom det inte var någon guide. Men vi skulle komma på efterhand som vi fick han. Ja, men då var det ju det där inträdet. Alltså det gällde 25 kronor även där i grupp alltså. Annars är det ett annat pris. Och den som vill.